Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Den här veckan tänkte jag ge er tips om 5 stycken böcker som ni bara måste läsa. Jag har baserat de här 5 böckerna på min egen läsupplevelse. Alltså jag har tagit böcker som jag redan har läst och som har gett mig en otroligt bra läsupplevelse och som jag, det här är de böcker som jag oftast rekommenderar till folk som undrar eller vill ha boktips. Så 5 stycken böcker som du måste läsa kommer här. Den första boken jag vill ge er tips om är den här. När hundarna kommer av Jessica Schaeffer. Schaeffer. I alla fall svensk författare, svensk bok. Handlar då om Ester, Isak och Anton. Isak och Anton är ju bröder. Isak träffar Ester som de blir störtkära. Och Anton väljer en mörkare väg. Det här är en otroligt välskriven bok. Vinnare av Augustpriset 2015 för barn- och ungdomsbok. Välförtjänt, säger jag. Det här är en bok om att försöka hitta rätt. Att försöka göra rätt men ändå bli fel. Hur gör man sen? Jag rekommenderar den här boken. Den är lättläst, den är tunn och fylld med otroligt bra litteratur och karaktärer och berättelse. Välförtjänt som sagt sitt pris. Den andra boken jag tänkte tipsa om är en tegelsten. Det är den här. Ett litet liv av Hanya Yanagihara. Hoppas jag uttalar rätt. Det här är en otroligt, otroligt deprimerande bok. Mörk. Och jättejobbig att läsa stundtals. Men det handlar om 4 vänner. Jude, JB, Willem och Malcolm. Man får följa med dem från college-tiden då, som vänner fram till vuxenlivet. Och det här handlar mest egentligen om Jude och hans förflutna som hela tiden gör sig påmind. Och hur de här vännerna letar efter ett sätt att hålla fast honom vid det positiva. Den är jättebra, jättetung att läsa. Så jag måste ha en liten disclaimer där. För att där handlar det också om väldigt mycket självdestruktivt beteende. Det handlar om mörk förflutet som inte ens går att föreställa sig. Men den handlar också om vänskap, kärlek och liksom hitta det här ljuset i mörkret också. Den är som sagt väldigt tung. Inte så lätt att läsa. Men värd varenda minut att lägga ner på den här. Så jag rekommenderar den starkt. Den tredje boken jag tänkte rekommendera är också lite av en tegelsten. Här har vi inte lika tjock men i alla fall. Som ni ser så... Ja. Det är den här då. Shantaram av Gregory David Roberts. Det handlar om... Det här ska vara, den sägs att det här är en lite av en självbiografi. Så det handlar då om då Gregory David Roberts som sitter i fängelse i Australien för diverse knarkbrott tror jag. Han rymmer och hamnar i Indien. Och där händer en hel del. Allt ifrån att han hamnar i slummen till, det händer väldigt mycket. Den här rekommenderar jag mest för språkets skull faktiskt. Som ni ser så har jag ju markerat mina favoritställen. Jag har läst den här på engelska men jag har hört att den är lika bra på svenska. Så översättningen är väldigt bra. Men språket är gudomligt. Det smakar så gott i munnen. Det är så bra. Det är sån här bok som jag bläddrar i och läser om just de här styckena. Bara för att få uppleva den här... sötman som det här språket ger. Smakar otroligt bra. Historien är, den är bra. Det är en bladvändare enligt mig. Men det är språket som lockar mig till att fortsätta läsa det här. För att han uttrycker sig så otroligt bra. Och berättelsen som sagt, den är väldigt spännande och lite out there. Men värd att läsa. Språket är fantastiskt. Läs den på svenska eller läs den på engelska. Det spelar nog ingen roll. Den är fortfarande väldigt, väldigt välskriven. Den fjärde boken jag tänkte prata om eller tipsa om är en bok som jag pratat om rätt mycket tror jag. Och det är Boktjuven av Marcus Zusak. Det här är en av mina
absoluta, absoluta favoritböcker. Och jag kan kaxigt säga att alla som jag har rekommenderat den här boken för har älskat den, lika mycket som jag. Så jag hoppas inte, vi får väl se. Men hittills har alla som jag tippat om älskat den. Det här är alltså Tyskland, 1939. Liesel är en tysk flicka som av en och annan anledning måste bo i ett fosterhem eller hos en annan familj. Och det här är mitt i andra världskriget. Det här är otroligt, otroligt brutal bok på det sättet att man får följa med andra världskriget, men i hennes synvinkel då. Hon träffar kompisar, hon träffar fiender, men en dag så får hon gå in, så en dag så går hon in i den här, är det någon rik familj på gatan hon bor och börjar sno böcker, och det är så hon har fått namnet Boktjuven. Och med de här böckerna så lär hon sig läsa. Och det betyder väldigt mycket. Det som är så bra med den här är språket och att den är berättad ur dödens synvinkel. Det är alltså döden som berättar den här Liesels historia på ett så genialt sätt att man sveps med. Den här är jättebra, tung att läsa, men också otroligt, det finns så mycket positivt i den här också, att man gläds åt det, man skrattar också, inte bara gråter eller tar sig för hjärtat, men man skrattar också. Den är väldigt välskriven och Marcus Zusak är en otroligt bra författare. Jag har bara tyvärr läst den här boken av honom, men oj, jag rekommenderar den här boken. Om du inte läser någonting av de här böckerna jag rekommenderar, läs den här åtminstone. Tro mig, du kommer älska den. Den femte och sista boken jag skulle vilja tipsa om är min absoluta favorit. Det är Kafka on the Shore, Murakami. Haruki Murakami. Jag tror den heter Kafka på stranden på svenska. Jag har den på engelska, jag har läst den på engelska. Men den ska nog, jag har läst Murakami på svenska och de är jättebra, översättningarna är jättebra. Jag hade önskat att jag kunde läsa dem på japanska, det hade ju varit något. Men tyvärr inte. Det här är en magisk surrealism. Det här handlar om Kafka. Har ingenting med själva vi Kafka att göra. Men det här handlar om Kafka som rymmer hemifrån helt enkelt. För hans pappa är inte så trevligt att bo tillsammans med. Och han rymmer hemifrån och träffar de mest otroliga karaktärerna på vägen. Vi träffar en man som kan prata med katter. Katter kan prata. Det regnar fisk. Det är som sagt magisk surrealism i den här. Men med ett sånt viktigt budskap och väldigt djup som oftast Murakami har. Han vevar in mycket viktig samhällskritisk eller alltså viktiga ämnen i det här surrealismen som han har, som han skriver som. Och det här är den bästa av han som jag har läst hittills. Jag har nog läst de flesta böckerna av honom och älskar allt han skriver. Men det här är en sån som sög fast mig på ett helt annat sätt som jag kan inte förklara. Som sagt, är man inte lagt åt det här surrealistiska hållet kanske man inte uppskattar den lika mycket, men jag tycker fortfarande att man ska ge den en chans. Den är inte så jättetjock. Är man sugen och har lite tid över tycker jag definitivt att man ska läsa den här. Jag tycker att det här är hans bästa verk. En av hans bästa verk. Och varenda minut som jag la ner för att läsa den här var värt allt. Och jag är mer än gärna läsa om den här. Läs Murakami. Här har vi då mina fem böcker som du måste läsa. Som ni ser så är det ju bara fristående böcker jag har tagit, så det är inga serier. Är ni nyfikna på serier som enligt mig ni måste läsa, så säg till så gör jag en sån video också, för jag har en del serier som jag tycker att alla måste läsa. Men där har vi de här fem böckerna. Och som vanligt är jag jättenyfiken. Vad tycker ni? Har ni läst? Har ni inte läst? Blev ni nyfiken på någon av dem? Berätta gärna i kommentarsfälten. Annars så syns vi på måndag, men hörs i kommentarsfälten. Hej då!